Growing in the vast forests of northern Sweden is a rare and mysterious fruit. It is both hardy and delicate. Its favorite places to grow are moors and marshes. It is the cloudberry. The region is also home to a unique type of potato. The milk from the local breed of dairy cow is used to make ice cream. And the cloudberries are turned into chutneys. The potatoes are served alongside beef and elk. Tomas Agren is a fourth-generation farmer. The milk from his cows is used to make cheese, butter and yogurt. And now he's also turning his hand to ice cream. Det kändes både spännande och roligt. His wife Helena concocts the new ice cream mixtures. In her day-to-day cooking, she likes to use regional ingredients. Jag tycker om att göra chutney, och speciellt med hjortron-chutney. Och dessutom kan man göra den med olika recept. It's early August. In the marshy forests and on the moss-covered peat soils of Västerbotten, it's the right time to go looking for the rare cloudberries. Locally, they're known as hjortron. Helena Ågren knows the places where they grow. She's helped in her search by her sons and a friend. The roots of the cloudberries survive even the freezing cold, but not the leaves and flowers. If there's frost during the flowering period from June onwards, there will be no berries that year. Ja, man måste ju veta av några bra ställen. För man måste hitta de här myrarna där det finns hjortron. Så det kan vara lite svårt. Man kan ha tur och gå bara en bit ifrån en väg, men ofta får man gå några 100 meter från landsvägen för att hitta hjortron. Jävlar. Kolla. Och bara äta upp det. Jag ska ta med mig några som dekoration också. Till tårtan tänkte jag. Ja, det är en bra idé. Her friend Karin and the twins William and Ludwig also pick the unripe berries. Laid out in the warm sun, they ripen within 2 to 4 days, and their color changes to a distinctive orange. Cloudberries are true vitamin bombs, rich in vitamin C and provitamin A. De är ganska söta. Har stora stjärnor som om man har lite glesare mellan tänderna kan de fastna emellan. Men om man tuggar är allt. Men jag tycker de är väldigt goda. Men hur man ska beskriva smaken är lite trixigare. The forests of Västerbotten are home to the world's largest species of deer, elk. These shy and solitary animals are seldom seen in the wild. The Ågrens live about half an hour's drive from Umeå, the capital of Sweden's Västerbotten county. Ja, du var bra med hjortron. Ja, tur att vi hittade så mycket som vi gjorde. Det är så härligt att gå där på myren och hitta mycket hjortron. Och tur att vi hittade. Ludwig and Helena are making a cloudberry chutney.
Finely chopped chili peppers, onions and grated lemon peel give the chutney a spicy kick. There are endless different types of chutney. In all of them, it's important to have the right mix of sour and sweet. A generous quantity of brown sugar is added to the fried onions and chili peppers. This gives the sauce a hint of caramel. Lemon juice is the sour counterpart. Det börjar likna något. Ja, det är bra. A cloudberry chutney should contain as much of the fruit as possible. Men vet du att hjortronen innehåller mer C-vitaminer än en apelsin? Är det sant? Ja, ska vara det. Det kan man ju inte tro. Nej, och det är ju därför det är så bra att ha hjortron även under vintern för oss här uppe i Norden. When it's brought to the boil, the sugar caramelizes, turning the mixture a light brown. Det här blir, ja, och det luktar så gott också. Jag häller i några på slutet, bara för att jag vill ha lite mer, jag vill ha lite fasta bitar med också i den här hjortronchutneyn. Jag tycker att det blir godare så. Jag tycker det är roligt på så sätt att du kan använda hjortronen i så många typer av matlagning. Alltså du kan ha den till en förrätt, du kan ha den till varmrätten, du kan ha den till desserten. Så hjortronen ger ju som en... Den har ju både sötman, den har lite beskhet och den har lite också sura. Så att den passar till väldigt mycket. Ja, nu fick du ett helt bär här. Så. Det smakar bra. The chutney is ladled into preserving jars and can be stored for several months. The Ågren family farm is situated right alongside the Vindel River. It's where Tomas keeps his 25 dairy cows. From very early on, he chose to focus on domestic breed of cattle that already existed in the times of the Vikings. These mountain cattle are nothing like the high-yield cows that produce 30 litres or more a day. At most, his animals produce a third of this amount. Vet du får backa. Du måste backa. Så den här mjölken gör ju att den blir krämigare och fetare, ja. Eftersom den är fetare och här i norr så vill vi ha mycket fett i maten. Och det är som en smakförstärkare också, så jag tror att det påverkar positivt till att få fram smaken i de olika smakerna vi har. Åren börjar innan hjärtat slå. Aldrig kan man glömma den man en gång hållit på. Aldrig kan man glömma den man en gång hållit på. As a young man, Tomas Agren was a singer in the Norrlands opera chorus in Umeå. There he met and fell in love with Helena, who worked in the costume department. Hej! Hej! The Ågren small ice cream manufactory is just a few hundred meters from the farm. For the last 10 years, it's where the Ågrens have created the sweet treat using freshly collected milk from their Fjäll cattle. They pride themselves on doing the work by hand. And, as far as possible, their ice cream does away with artificial flavorings, colorings and preservatives. From the beginning, Helena was determined to make an ice cream made with cloudberries picked in the nearby forests. She also had the idea of making an ice cream with cheese and herbs. Nu kokar det upp här så att... Då kan vi börja mixa. Ja, kan vi snart börja mixa. Helena and Ludwig stir the mixture so that only the juice from the berries and no skin makes it into the milk.
The pips that always seem to get stuck in the teeth are sifted out. Vi är mjölkbönder och vi gör den här glassen själv på gården. Jag tror att det är det som gör att det blir lite unikt. Det är inte att, som en annan glassbar där de kan beställa glass från någon stor glasstillverkare, utan här är det ju som genuint att vi tar tillvara på mjölken och vi förädlar den och vi tillverkar glass. After the mix of creamy milk, sugar and fruits is chilled, scraped and whipped, the finished ice cream is dispensed into the containers. It's then dispatched to cafes, ice cream bars, restaurants and distributors. The Vindelälven River is one of the 4 large rivers in Sweden that are not dammed and used for electricity production. It springs not far from the Norwegian border before meandering from west to southeast through the whole of the Västerbotten region. Ja, men här borde vi få fisk. Ja. Vi brukar ju alltid få några abborrar i alla fall. Sen finns ju harren också. Och laxen. Men laxen kan bli lite svår att få idag. Ja, men den tror jag inte vi får. Nej. The twins Ludwig and William are fishing for lunch. William moved away to pursue his studies, while Ludwig stayed and is working in the family business. Nej. Det var nog familjen som lärde en att fiska. Mamma och pappa. Så då, i och med att vi har så nära till älven, nära till huset, så då blev det att man fiskade rätt mycket när man var barn. Och sen har intresset bara växt. Ja. Det är spännande. If normal siblings are competitive, it's doubly so with these twins. The question of who is the better of the two is never far away, in particular when they're both doing the same thing. Om jag ska vara ärlig så är det Ludvig som är den bästa fiskaren mellan oss. Så att, trots att det är tvillingrivalitet så måste jag ändå säga att han är den bättre fiskaren. Han får den. Jag är bättre i det mesta annat, så att om han är bättre på att fiska då får han väl vara det. Jag skulle säga att jag är den bättre fiskaren. Och sen är ju faktiskt jag den som är bäst i det mesta. Tomas Agren is preparing the freshly caught perch for lunch. He fills them with finely chopped onions, lemon pieces, and a variety of fresh herbs, including thyme, parsley, and oregano. The closed grill really brings out the flavors. Sen får vi lägga på grönsakerna. Här ska vi ta mer. The whole family only gets together to eat on the weekends, when life is a little slower and siblings William and Alice can come to the country from the city where they study and work. A favorite topic of conversation are the new flavors of ice cream for Helena and Ludwig to try out. Dessert is of course homemade ice cream, in this case cloudberry ice cream. It's decorated with berries freshly picked this morning, with a topping of freshly boiled cloudberry jam. Ja. Fick jag med några bär då? Klara. Västerbotten is a sparsely populated region and is home to only 3% of Sweden's total population. Many people live from agriculture and forestry. Here, pult is true home-style cooking.
quintessential Swedish dumplings made from grated raw potatoes and filled with bacon. Så ganska små bitar. Ja, gör det. Det blir bra. Det blir... Och det här räcker till hur många paltar? Ska vi göra 15 paltar? 15 tänkte jag. There are a great many variations. In fact, it's said that there are as many types of palt as there are villages in Sweden. You don't always have to fry the onions with bacon. To make it less fatty, you can use reindeer or elk meat. The dough is made from 2 different types of flour, wheat and rye. These are mixed into the grated potatoes, which makes for a heavy dough. Och det är paltkoma. Och det äter man mycket palt. Det är ganska mycket mjöl i palten. Och då kan det liksom svälla i magen och du får koma, du blir trött och du orkar inte göra något mer. Man blir helt färdig. Man orkar inte göra någonting. Man vill bara lägga sig ner och vila. Eller är det någon speciell potatis man använder när man gör palt? Eller hur? Ja, man vill ju inte ha färsk potatis. För den innehåller så mycket stärkelse så att då blir de inte något bra. Utan man vill ha gampären helt enkelt. Gampären? Alltså hon gjorde de bästa paltarna. Länge sedan jag gjorde det senaste i skolan tror jag. Högstadiet. Okej. Jag tror det var med hemma och gjort. The dough is firmly pressed to prevent the juice from the meat escaping, and for a delicious melding together of outer layer and filling. The dumplings cook in plenty of salted water for around 40 minutes. Helena is preparing chutney for tomorrow's evening meal. It's a perennial favorite in Västerbotten. Kärpknöl det är att man lägger in en fryst köttbit i ugnen på 75 grader. Och så får den ligga där över natten, 8-12 timmar ungefär. Och då är köttet ganska torrt. Men då lägger man ner den i en saltlag. Och det gör att köttet blir smakrikt och det blir lite saftigare. Ska vi sätta den här på 75. Så. Tomas does a lot to keep his voice in good shape. He takes regular singing lessons with a retired church musician. And at Easter, Whitsun or Christmas, Tomas sings in the church. Det är bra för mig att få lite avbrott från vardagen och något helt annat än det jag håller på med dagligdags. För det är ju mest mycket kroppsarbete. När var strider blott natten ser, toner hos eder som viladen vet. När strider blott natten Men så kul att det kommer bli att åka upp till Knösen sen ikväll. Det blir trevligt. Så får vi ta med oss en rulltårta och göra små bakelser. Helena and Alice are making a sponge cake for which they beat eggs and add sugar, a little salt and baking powder. Finely sieved flour is mixed in to form a frothy batter. Och sen var det nästa steg som vi ska göra. Nu ska vi ta och bre ut det i formen.
Helena puts the sponge cake mixture on a pan lined with baking paper and smooths it out. The dough is then placed in the preheated oven at 200 degrees Celsius for around 20 to 25 minutes. Jag gillar att testa och experimentera när jag gör mat. Sen kan det också vara att vi bor ute en bit ifrån affären, så det är inte alltid man har hemma allting. Och då kanske det blir att man tar av det man har. Mm. Men sen är du jätteduktig på tårtdekorationer också. Ja. Som när vi var små så gjorde mamma alltid så häftiga tårtor och gick i någon tårtkurs också. Oj, oj, oj. Oj. Nej, vi börjar med. Jag tar samma. The baked and cooled sponge cake base is covered with a caramel sauce. Helena spreads a layer of cloudberry jam on top. Cloudberries and caramel go well together. The many nuances of caramel, from mild sweet to roasted and tart, complement the sweet and tangy flavour of the cloudberries. Finally, the base is carefully rolled. This must be done quickly, or the sponge cake will become hard and break apart. Då ska vi låta den svalna bara lite grann och sen kan vi lägga in den i kylen. Ja. En del hjortron som jag har sparat som vi ska lägga på. För det är väldigt vackert att lägga hjortron på en sån här tårta eller små bakelser då, som det kommer att bli. The Ågrens don't grow their own vegetables, so Tomas gets them from his sister Karin. She lives on the other side of the Vindelälven river. Får du börja plocka upp den här. Den här vrider jag löst då. Ja, då vrider du upp salladshuvudet sådär, ja. Ska bara lämna. Och så bladar du av liksom yttersta. Du kan lägga över där där du har hår. As well as lettuce, parsley, tomatoes and all manner of herbs, Karin has a rather special fruit in her garden. Då ska vi se vart vi har mandelpotatisen, det är där. Ja, här är den här. Ja, den närmast. Jag vill ju ha mandel, det här är ju våran specialitet. Vi får se nu hur de har vuxit. Almond potatoes grow well in colder climates and are widespread in northern Sweden, but nevertheless considered a delicacy. Och mandelpotatisen tar tid på sig att utvecklas. Så har det varit lite kallt i sommar. Så. Det är klart. As the name suggests, almond potatoes are oval and slightly curved. They often accompany sour herring, but are also eaten with other dishes. Hej! Hallå! Kom jag med grönsaker? Men så gott. Men så härligt. Karin? Vad mycket. Ja. For the picnic, Helena and Alice are making a kind of Swedish wrap. No knives or forks required here. Alice spreads mayonnaise on soft tunnbröd, a flatbread. The chutney is finely cut so that the meat can be rolled. It's been cooking overnight and the juices have been brought out with a salt crust. For a crisper and fresher flavour, Helena adds lettuce leaves and cucumber slices from Karin's garden. Så, nu har jag förberett 4 stycken. Bra, Så jag kan hacka salladen. Lägga ut ett salladsblad på varje. Där då. The skins of the almond potatoes have an earthy flavour, making them ideal for the wrap. Not
far from the Ågrens farm is their very own local mountain, the Knösen. Sometimes on a Sunday, they hike up to high ground to have a picnic. Their reward? Hand-filled Kjellknöl wraps. And for a sweet conclusion to the day, cloudberry sponge roll. And topping it all off, freshly picked cloudberries. Det känns jättebra att sitta här nu för att man jobbar hårt, så får man komma ut i naturen och sitta här och bara koppla av och prata och umgås en stund med familjen.